Hej på er, idag är Halloween och den här videon innehåller några snabba tricks och tips om hur man kan sätta ihop en outfit så snabbt. Och förhoppningsvis har ni de här grejerna hemma. Så vi kommer bara köra på direkt och förhoppningsvis hittar ni någonting som är inspirerande. Så önskar jag er en jättefin Halloween så får ni ha det så bra. Vi börjar med Cousin It ifrån familjen Adams-filmerna och han är egentligen bara en hårboll på typ två ben med solglasögon. Så kan man fram ert hår och använda mousse eller gel eller exempelvis hårspray för att få det att hålla. Och sen är det bara på med ett par solbriller och börja dansa helt enkelt. Och vill ni vara lite mer fashionabla så skulle ni kunna testa ett par solglasögon i färg. Nästa är nog den mest simpla men ändå mest komplicerade. Ni måste hitta ett vitt lakan och ja, stort lakan. Och sen är det bara att slänga över huvudet. Och sen är det klart. Och observera nu att för att lyckas med looken så måste ni säga bu, annars är det totalt misslyckat. Så ni måste säga bu, kom ihåg det. Nästa är en nördluck och här har jag mina fashionabla glasögon. Oerhört snyggt. Och jag kan heller inte dansa. För att lyckas med den här behöver ni helt enkelt en skjorta, en tröja för att stoppa över skjortan och exempelvis en fluga. Klart. Nästa är Kigurumi eller One Piece och det här är alltså den stora sparkdräkten för oss vuxna. Och i mitt fall så har jag en med Hello Kitty på. Och det finns massor med olika kigurumi med olika djur, mönster och karaktärer. Så det är bara att välja den du tycker är roligast. Och har du en One Piece eller Zipperall så kan du ju leka stor bebis till exempel. Det är ju liksom, du har ju looken. Den är ju klar. Okej, nu ska vi göra mera avancerad makeup här, så jag kommer använda min lilla bildskärm som spegel. Så bara så att ni har koll på det. Varför jag glor på den hela tiden. Det här är alltså en Kiss-inspirerad look och det är alltså rockbandet Kiss, inget annat. Och jag valde bandmedlemmen som har en stjärna över ena ögat. Så jag försöker rita en symmetrisk stjärna här, vilket jag totalt misslyckas med. Och sen fyller man bara i den helt enkelt. Jag rekommenderar gelliner eller exempelvis fet makeup eller liknande i svart. Och så kanske att ni pudrar över med svart ögonskugga eller någonting så att det verkligen håller. Och sen på med ett par röda läppar bara och så är looken klar. Avslutningsvis så tar vi Lady Gagas senaste look och det här är en av luckorna från hennes musikvideo Applause och du ska helt enkelt måla ansiktet vitt med lite färg på. One minute Gaga challenge! Fudge! Som ni såg totalt misslyckades jag med att göra en One Minute Gaga Challenge som finns här på YouTube. Det tog betydligt längre tid att måla mitt ansikte vitt. Men nu är det bara att ta till fingrarna och kläda ner ansiktet med lite färg. Och jag rekommenderar att ni tittar på bilder med själva Lady Gaga och hennes makeup så ser ni verkligen. Och det ska vara blått runt ögonen och lite gult och rött runt munnen sen. Men det är bara att köra på och kladda med fingrarna helt enkelt. Tack så jättemycket för att ni har tittat så syns vi i nästa video. Yeah. Peace out. Peace out.